bra dagar och förberedelser. Och det är Dan Engman och Lasse som är snabbast på väg. Och det är Engman och Lasse och så är det Glenrika Sobe. Glenrika Sobe är en duktig kille för Norge, ska du veta. Jag sa att Sverige är lika sak i listan, han är inte med honom. Han skulle, eller Sverige är... Det är en av våra skitkollegor som gör en helt fritt körning här. Och på!